Så är det. Vad det var ju med när de spökade Johnny. Det var inte jag. Nu får du bara säga något borta. Jag hoppas att det inte blir 30 grader varmt idag, för det blir rätt varmt varje. Ja, det är man blir jättebra med det. Han blir bara bantad. Ja, ja, det blir det. Saunabält. Jag kanske ska låna den istället. Ja, men det ska jag ha. Så får inte snöra så hårt där nere, utan det kan rinna ett. Med skvalpar. Kanske ska ha sandaler. Nej, hjälp henne så där, så det blir... Jag tänkte jag skulle försöka få i den så att den är en gång. Då blir det helt enkelt mycket jobbigare. Då har vi den. Ja, men då är den mellan benen, den kan...